12.82. Vilket värde har x i den punkt där en linje skär x-axeln? Jag kan ta fram en graf här. När man pratar om linje skär x-axeln så pratar man om den här linjen. Eller axeln. Så alla x i den är 0. Skriver man A här då. X är hela tiden lika med 0. B. Vilket värde är y i den punkt där en linje skär i x-axeln istället? Så vi pratar istället om den här axeln. Och y är lika med 0 där. C. I vilken punkt skär grafen till 3x plus 2y plus 3x är lika med 1 i axeln. Det vill säga m-värde. Alltså y är lika med m pratar vi om nu. Ska vi skriva först den här c då. I k-form. Då har vi 3x. Nej. 2y. Plus 3x. Lika med 1. Så drar vi 3x. 3x. Så den här är 0. Så har vi 2y. Lika med 1 minus 3x. Dividerar har vi alla termer med 2. Så y är lika med 1/2 minus 3/2x. Det här är vår m. Så y är lika med 1/2. Då där punkten då är 0 och 1/2. X-värde hela tiden är 0 när man skär y-axeln. Så 0 och 1/2.